Och nu då, sista kvartalet är vi inne i, och du sa det förut, det här är en vintersport. Om vi ska säga lite om avslutningen för börsåret. Du låter ganska positivt inställd till en fortsatt bra rekordnivå Rimligtvis, på som det marknaden. resonemanget jag precis har fört hela sändningen slår in, så bör vi ha en bra avslutning på börsåret. Och vi ser väl inte riktigt att vi inte skulle ha det. Men vi får se då, helt enkelt. Rapportperioden blir superintressant. Men de små pusselbitar som vi har lagt hittills i rapportperioden tycker jag ändå spelar ganska positivt in i scenariot. Och vi kanske är lite för negativa på de här väldigt välkända Generellt sett nyheterna vi har vi är ju inför lite rapporten. oroliga just nu. Och värderingarna som vi har pratat om, som vi tycker är ganska höga, de börjar ju komma ner. Inte överallt, men det har ju blivit lite mer rimlig prisbild på de här bolagen också. Du, vi pratar ju också om tioåringen som stabiliserats, får man väl ändå säga, eller inte liksom fortsatt ta fart. Vi hade en kraftig rörelse i början på året, sen hade vi en plötslig nedgång som inte stämde överens med många analyser, och sen kom den igång igen, och nu hör man egentligen från visst håll samma snack om att ja, den ska upp, och då är det value-traden som kommer slå tillväxten på fingrarna. Vad tror du liksom utveckling på räntesidan? Jag är inte på något sätt en ränteexpert, om man tittar bara på hur prisrörelserna sker så ser den ju lite klar ut på uppsidan just nu, den amerikanska långräntan. Så att får vi se. Skulle den bryta de här högsta nivåerna som vi har satt för, ja, bara dagar och veckor sedan, så då finns det ju en uppgångspotential mot kanske 1,9 någonstans där, som det ser ut ur ett tekniskt perspektiv. Får vi se om det stämmer eller inte. Men det finns ju helt klart möjligheter att hela den här räntetraden reverseras. Och då får vi ett helt annat scenario som spelar in på börsen. Och då blir de här bolagen som vi har medkrokar i nu superintressanta.